Jag ska lösa den här ekvationen och då ser jag minustecken före parentes så jag tar bort parentes och byter tecken. Så 2x minus 1 minus x och sen minustecken 0,5 och parentes så låter jag minustecknet stå kvar och multiplicerar in 0,5 i parentesen. Så får jag 0,5x minus 0,5 och det här är lika med x minus 2. Ta bort parentesen byter alla tecken. Så 2x minus 1x. Det, kan, det här kan vi skriva ihop som x redan nu. Så x minus 1 och sen minus 0,5x. Och det här minus blir då plus 0,5 och det här är lika med x minus 2. Och då ser jag det att jag har ett X här och ett X här så jag kan subtrahera ett X på båda sidor. Och då kommer de här att ta ut varandra. Och sen då så har jag kvar minus 0,5 X där och 1 plus 0,5 är minus 0,5. Och det här är detsamma som minus 2. Jag ser att jag har minus 0,5 X så att det jag kan göra här det blir ett, kanske ett extra steg men jag tycker det är alltid trevligt att ha xen positiva så jag lägger till 0,5x här. 0,5x där. Så har jag minus 0,5 är lika med 0,5x minus 2. Sen lägger jag till 2 på båda sidor. Så har jag 1,5 är lika med 0,5x. Och Nu så kan jag multiplicera med 2 eller dividera med 0,5. Det blir samma resultat. Och 1,5 dividerat med 0,5 blir dubbelt så mycket, alltså 3 är lika med x. Så x är lika med 3 här.